Hon kommer in, ska vi se. Det var skumt det där. Vad ser jag? Det är dynamit här som kommer. Vad fan är det? Ska vi se. Det var skumt det där. Ingen bank i. Va? Ja. Oj, oj. Det var dynamit här i. Abba. Där har vi. Fan du. Det var som fan. Va? Det var en jävla äng. Ja, här ser ni mycket av vilka någon. På lördagskvällen. Är det flera sådana vildmän ute och gå här? Ute och köra. Ingen flera vildmän, nej. Vilda män och kvinnor. Ja, okej. Okay.